Tilläggsdirektivet, som tidigare avtalet formulerade, det handlar om de möjligheten att vräka en familj om ett barn, en minderårig, har begått ett brott. Man kan ju förstå poängen med det, att föräldrarna ska ta större ansvar och sånt där, men hur fasen ska det funka i praktiken? Men alltså, bakgrunden är att det finns en utredning som ser på vilka, vad ska jag säga, vilket ansvar har en person som har ett hyreskontrakt för vad som händer och sker. Som tillsattes den förra regeringen. Och då kan du säga att om du har en 17-åring som är inneboende men inte ditt barn, då ligger det i den här utredningens riktning att då kan du ha ett så stort ansvar att om du inte har gjort vad du kan för att till exempel se till att brottslig verksamhet upphör, då ska en hyresvärd ha rätt att kunna avbryta eller häva ett kontrakt. Men om din 17-åriga son gör samma sak, då ska det enligt direktivet inte finnas en sån, ska vi säga, risk. Och det här tycker jag handlar om att ta liksom ett mer logiskt grepp kring frågorna. Sen är det också så att det kommer inte bli så att bara för att ditt barn begår vilket brott som helst så ska du bli liksom utkastad på gatan. Det är också så att den här utredaren måste väga in barnkonventionen och andra aspekter. Ja. Men i grund och botten handlar det om du som har ett hyreskontrakt vet att din lägenhet används som bas för till exempel grov organiserad brottslighet. Vilket ansvar ska du då ha? Då tycker jag att det är rimligt att en 17-årig inneboende behandlas på samma sätt som ett 17-årigt barn. Och det är det som den här frågan nu handlar om. Vi får se vad utredningen kommer fram till. Ja, vi får sätta punkt där. Ja.